Jag tänkte på en grej. Förra gången ni gjorde en sån här video, då var ju jag med själva bilden, eller hur? Ja. Ja, som fann den. Men nu är jag, och så tog jag Ossards plats där. Så ni såg bort Ossard, och nu är jag här. Han finns inte som är 154 längre. Nej, han har försvunnit. Ska vi köra? Otroligt. Nej. Jo. Hej! Vem är det? Det är Olof! Olof och Amanda! Hela hallå där! Paret! Och idag är jag strax för Face Mash Guess! Du har varit med tidigare. Otroligt. Du vann mot Oscars. Nej, gjorde jag inte. Oscar vann mot mig. Gjorde jag bort med det? Du gjorde bort det där. Men du var i alla fall med förra gången med Oscar. Jajamän. Ja, otroligt. Amanda som var med i en bild förra gången. Ja, jag var med i fanen. Ja, är nu med och tävlar mot Olof. Och Amanda gör debut i den här tävlingen. Otroligt. Blopp. Ja, men jag vet inte vad det är. Ta det lugnt just nu. Sträck dem. Den här tävlingen går ut på att tre ansikten har mejslats ihop till ett ansikte. Tre olika människor. Först har vi då en komponent som är huvudet, kroppen och håret. Sen har vi en komponent som är ögonen. Och den tredje, mun och näsa. Och de kommer med lite olika svårighetsgrader och därför är olika poäng. Och ja, det är upp till er att svara rätt. Annars vinner den andra. Det är så funkar tävlingar i och för sig. Men kom igen nu, fokus nu. Nu kör vi, otroligt. Bingo! Första facet här. Vänta. Det första var alltså hår. Alltså hela huvudet och hår. Skallen och sen kroppen också. Det är inte jätteviktigt, men boft. Detta kan då alltså vara youtubers, kändisar, skådespelare. Karaktärer, kända figurer slash personer. Otroligt. Första, där är alla personer värda en poäng. Och då kommer jag räkna ner från 3, 2, 1. Även där. Ja, och då säger ni båda samtidigt. Vi gissar bara vem det är. Otroligt. Jag är dold på namn. Ja, men det är otroligt. Första facet har vi här. Det är lite olika där. Vi börjar då med huvudet och liksom kroppen. Är ni redo att gissa? Ja, huvudet och kroppen då alltså. Ja. 3, 2, 1. Jesper Levin! Ja visst! Jesper Levin, här är Kirigubben. Fin kille, han är fin kille. Det är upp till var och en att bedöma. Ett poäng till er båda. Otroligt. Ögonen nu, då ska vi se här. Vad kan det vara? Så detta är alltså bara ögonen? Ja, det kanske finns något mer som ger en liten hint också. Som inte just vid ögonen, utan kanske lite längre upp. Okay. Det kan du hoppas över. Ja, hoppas det. Men det finns jättefint. Okej, ögonen och pannan. 3, 2, 1. Harry Potter! Ja, det är båda! Harry Potter. Ah, där gjorde du bort det. Två poäng har ni nu, båda två. Vidare till mun och näsa och skägg då. Den är svår. Jag vet att det kan vara svårt, men det är en väldigt känd person. Det är inte en svensk person, det kan jag hinta om. Vill ni ha någon slags ledtråd? Han springer runt som en galning. Så jag känner igen, det känns bekant, jättebekant. Vänta. Alltså det, jag har det på hjärnan. Ja, det. Jag vet vem det är. Men varför springer han runt för? Okej, ska jag säga så här, varför jag det provocerar ännu mer? Du borde definitivt veta vem det är. Ja, jag håller med. Internskämt. Nej. Jag kan ju säga som så, de som antagligen sitter och kollar på denna video nu kommer på något sätt kanske idiotförklara så att de inte blir... De vet ju inte facit, de vet inte vem det är. Ja, den här ska man veta. För att man håller för och man kollar bara liksom på det här så ska man lite på sig sen igen. Ja, men jag gör det, men jag vet inte varför. Okej. Jag hatar honom just nu. Sorry Amanda, men jag kommer räkna ner från 3. Jag kommer säga 2. 1. Lionel Messi! Ja visst, det stämmer. Det är Messi, ja. Va? Ja, han har ju skit. En tjock version. Ja, jag var tvungen att anpassa efter det här kirigubben. Ja, det är därför. Jag tänkte, det är för att fatta. För jag jobbar Messi till tjock. Du och jag har ju träffat Messi typ. Han kanske inte var lika rund då. Nu är det så här, Olle har 3, du har 2. Och vi går vidare till nästa. Den är svår. Och vi börjar med huvudet. Jag tror jag har en gissning, men jag är inte säker. Ja. Kan alla? Mm. Otroligt. Alla? Bestämt att de kan alla, det är bra. Är du redo att gissa? Ja, jag har min gissning. 3, 2, 1. Vilma Holmqvist. Ja, stämmer det? Ja, visst. Ett poäng till båda två. Vidare till ögonen som är lite svårare kanske, men... Jag hoppas det är rätt nu, för det är faktiskt att det kan vara bara photoshoppade så att... Det är bara ögonen alltså. Det här är ögonen och ögonbrynen då. Mm. Shit, det kan den alltså. Du kan inte.
tyst, för sitter titta. Och det är upp, du gör inte så. Han sitter och håller för nu bara för att få ögonen bara, vilket brukar hjälpa. Men du så länge får du inte sitta. Nu har du suttit för länge. Nej, jag är helt. Nej, okej. Vänta. Först går något till. 3, 2, 1. Manfred! Rätt! Yeah! Oh! Det är Manfred Erlandsson. Fin kille. Otroligt fina ögon nu. Ja. Men det ser man. Jag tror du vet till och med vilken bild där. Oj. Ja. Blonda pojkar. Fyra alltså, det är spännande ju. Inför munnen och skägget och näsan. Är ni redo? Ja. 3, 2, 1. Det är Jonas. Vilken söt nos. Otroligt. Det var det liksom det första jag lade märke till. Då står det 5-5 och vi går vidare till det tredje facet. Huvudet är värt 1 poäng, ögonen värt 1 poäng och munnen och näsan värt 2 poäng. Jag är fan hela bilden. Kan allt annat. Alltså jag hatar att det är så taktigt. Är det så? Jobbigt, ja. Så Olle känner att han kan hela facet alltså? Jajamensan. Kroppen vet. Okay. Det vet nog alla. Ska vi börja med det? Ja. 3, 2, 1. Dwayne Johnson. Dwayne Johnson, aka The Rock. Stämmer bra, det är 1 poäng till båda. 6-6. Vidare till ögonen. Ögonbrynen. Alltså grejen är så här. De är väldigt lika sin annan. Jag hörde tänka på den här albanske artisten. Albanska Bieber. Vem är ögonen? Vem till är det? Det visste båda alltså. Ja. Eller ja. Gissade hon. Du sett min reaktion i kameran. Jag bara suttit tyst och bara. Olle visste det, du visste det också. Det är Olles ögon och ögonbryn. Man såg det på ögonbrynen. Så 7-7 inför munnen och näsan. Ja. Då kan jag säga som så här att det är så jäkla roligt att jag får min revansch nu. Eftersom att du har varit så taskig. Och det låter för den delen. Jaha, ja, otroligt. Denna kan jag. Kan du? Jag kan försöka. Ja, du kan gissa, okej. Okay. Vem har en sån näsa? Det är kris. 3, 2. Ett Shrek! Och klarar hon också! Otroligt, båda två klarar Shrek! 9-9 och vi går vidare till det fjärde facet. Och det här, ja, ska vi se om det här kan vara svårt. Huvudet, 2 poäng. Ögonen, 3 poäng. Munnen och skägget och näsan, 2 poäng. Och vi börjar med huvudet, är det redo att gissa? Ja. Men jag är så dålig. Det finns många hints lite överallt, både på toppen och botten. Så 2 poäng är väldigt generöst av mig. Men jag ger det ändå. Är ni båda redo att gissa? Alltså grejen är att jag är så dålig på namn. Men jag hoppas jag har rätt namn. Alltså, jag är okay. Jättedålig på namn. 3, 2, 1. Kenny Kaglanugluglu. Vem är det? Vänta, du gissade inte? Jo, jag sa typ, alltså det här är jättepinsamt. Vad, säg, jag har inte sagt att det är rätt. Erkan, du vet att vi ska spela in med. Erkan Sängen, är det Erkan Sängen, huvudet och kroppen? Är det inte han? Jag är ledsen, du har ju redan sumpat din chans. Ja, jag vet, jag känner det. Det är inte Erkan Sängen, utan det är Kennedy Bakkerslå! Vad var det du sa? Kennedy Bock eller Bock eller Bock eller Bock. Ja, du har spelat in honom. Ja, men det var ju det jag sa. Det var det jag sa, jag trodde han hette så. Där gjorde du faktiskt bort dig. Jag har spelat in honom, men jag glömde vad han hette. Ja, men då går vi vidare till ögonen. Jag tycker det här är lite svårare. Den är svår. Så jag ger 3 poäng till den här. Och nu står det för övrigt 11-9 till Olle. Nu vet jag faktiskt vad du sa. Okay. Vad du vet den alltså. Oj, vad jag känner igen det. Jag vet att om Amanda har sett den här och du inte sett den, då leder hon. Det är 12-11. Du, jag får bara gissa. 3, 2, 1. Buffon. David Beckham stämmer! Buffon! Va? Men jag fick ju bara gissa. Jag tyckte David Beckham. Vet du vad jag tror det var? När man kollar på helhetsbilden. Frasse King. Jo. Och nu går vi vidare till munnen, skägget och näsan. Vad tror ni? Vänta, vad heter han? Nej, är det komedisnubben? Har du gissning? Jag vet. Du vet eller med? Men jag var inte ens säker viral på Instagram förut. Under landslagsfrösen. Det kan inte jag svara på. Det kan vara fel. Om du ger en superdetaljerad beskrivning av vem man är samtidigt som Olle säger. Nej, vänta. Ska jag skriva ner vad han heter? Olle springer och skriver ner. Det handlar inte om namnet, det är bara att man ska veta vem det är såklart. Och Amanda, du får alltså beskriva nu för mig. Vem är det här? Ja, det är den där snubben som kör i landslaget. Men du måste beskriva mer. Släppte in ett mål och så fick han skit. Jag vet ju vem du antyder på. Visst, det är inte han. Och Olle, får se vem du gissar detta. Oh! Jimmy Durmaz, det stämmer. Det stämmer för dig också. Ja visst, båda har rätt. Amanda nailade. Han fick så mycket, alltså
för att jag håller koll på Instagram bara. Otroligt. När det här hände så... Han fick mycket skit i onödan. Fin kille. Otroligt. Och båda. Fick mycket skit. Otroligt. Båda så rätt, Amanda. Trots att du inte är nena namnet. Du vet vem det var. Jag är väldigt snäll också som ger det till Amanda. För att hon är fin tjej. Otroligt. Då står det alltså 14-13 inför den sista finalen här nu. Kan Amanda ta hem dig i sin debut? Kan du få revansch för förra gången? Vem vet, nu kör vi. Femte facet kommer här! Ah! Aj, aj, aj. Gud, du fick ju panna! Nej, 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 nej. Nu är jag på samma spår som henne. Visste vem det var, men hon kunde inte säga namnet. Det är alltså håret, huvudet och kroppen. Den här är svår, det här är finalen. Nej, okej, huvudet kanske är svårt. För de som inte hänger med allt för mycket i den amerikanska mediasvängen. Exakt. Håret, pannan och kroppen och öronen ger 3 poäng. Det är en person. Ögonen ger 1 poäng. Munnen, näsan och käken ger 2 poäng. Jag är faktiskt helt ute och cyklar. Är det det? Sätter inte jag denna näsa så blir jag lack alltså. Med tanke på att Amanda fick lite handicap innan. Om jag säger som så här. Som du sa, amerikanskt tv-program. Men han är inte från Amerika, eller hur? Ja, men fusk! Vänta. Nej, han är från USA. Okej, okay, okej, okay, jag kan säga så här. Han är antingen från USA eller Kanada. Det är det enda jag vet. Men, ja, men... håret kan jag inte. Håret kan inte. Vänta, men. Vänta, håret var bara det som hörde till, eller hur? Ja, kroppen. Håret och kroppen. Exakt. Men pannan då? Jag tänkte på då, utan då är det den andra som jag... Okej. Okay. Vänta. Jag hoppas det här. Vänta, vad pinsamt annars. Det är svårt för kids, ska jag säga. Så att det är moget om ni klarar det. Det är en gammal kille. Nu kan inte, jag kan inte ens namn. Nu får jag förklara tydligt. Kan du namn? Har du gissning på det? Det riktiga namnet kan. Mm, då ska du skriva ner det. Du ska skriva ner det så ska han förklara. Så Amanda skriver ner vem du tror att det är och du ska du förklara för mig okay. Vem du tror att det är. Då är det han som driver en tv-show. Vad ska man säga, han har typ en YouTube-kanal som heter Coco någonting. Du vet vad du tänker på. Ja. Du frågar vad han var från. Han kan ha irländskt ursprung. Jag säger så här, Amanda, får se vem du har gissat. Alltså kolla, nu kommer jag göra bort mig totalt. Du har min gissning. Jag har din gissning, exakt. Jag vet vad du tänker på. Jag har gjort bort mig totalt för det där är faktiskt väldigt avligt. Ja, vi gissar du, får se. Jag kom ju på att, jag vet inte varför jag tänkte på Cameron. Det är ju jättestelt. Cameron i Modern Family? Han har inte samma frisyr nu. Jag gjorde det bort det faktiskt. Jag gjorde det bort mig, jag skrev Cameron. Cameron, vad gulligt. Nej, det är faktiskt fel. Vem är det? Det är Conan O'Brien och du hade rätt. Wow, vem är det? Då står det alltså 16-14 till Olle. Oj, oj, oj. Vad tror vi? Har ni någon gissning? Det här är bara 1 poäng. Det ska ni kunna. Okej, ska vi hissa på... tre sekunder. Ja. Är du redo? 3, 2, 1. Amanda Lundgren. Amanda Lundgren! Nu sa jag Amanda Lundgren, det är väldigt äckligt. Men Amanda Lundgren, stämmer bra det! Och det här betyder att det står 17-15. Och det kan som bäst bli lika alltså. För det här ger ju 2 poäng. Nej, så om Olle failar och Amanda lyckas, då blir det lika. Den är svår och... Jag kan ge en liten ledtråd att den har slimmats ihop för att passa Conan O'Briens huvudform. Och nu kommer en definitiv hint här. Hudtonen på den personen vars käke, mun och näsa det här tillhör. Det är mycket mer färg på vanligtvis. Mycket tack vare någon slags... Oj, oj, oj. Nu, vänta nu. Okej, vi gör så här. Eftersom det här är final, det är väldigt avgörande. För att det här ska bli otroligt spännande. Jag kommer göra så här, jag kommer säga en otrolig ledtråd. Och då ska ni bara skrika ut så fort ni kommer på vem det är. Lyssna nu på den här ledtråden. Amanda måste naila den, då blir det lika. Annars nailar Olle den och då vinner Olle stort. Den här mannen, lyssna nu, var redo att skrika ut nu. Den här mannen är både orange och... Jag tänkte att jag gissade innan. Det är det som är så coolt. Oj, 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 det är Donald Trump. Det är det. Vill du veta vad? Jag trodde det var du först. Varför det? Va, jag har inte sådana känner. Han har näsan. Har jag Donald Trump näsa? Lika alltså. Det är lika 17-17. Fint ju. Olle, Olof McDulle. Olof Games. Vad heter du igen? Olof. Ja. Heter du Olof egentligen? Jag heter Olle. Och det står i mitt pass också. Tydligt. Ja, men. Lämna en härlig kommentar, kommentera vem av de här två som är sötast. Och så får ni precis som alltid subscriba eller prenumerera. Om ni inte redan gör det så får jag se att vi ses hejdå! Nästa gång. Släpp mig.